Ja, det blev en tuff bortamatch så här. De har spelat, de har varit lite ojämna, de tappade sist mot Asplöven, så att det gäller att vi spelar bra hela matchen liksom, så kan vi mala ner dem. Vad åker ni upp till Dalarna med för slags självförtroende? Ja, vi har väl haft lite tungt, men vi har ju ändå en vinst i bagaget mot Almtuna, så vi åker ju klart med förhoppningen att vi ska vinna matchen och vi ska göra allt för att göra det. Ja, schyssta kompisar. Ja, riktigt schyssta. Det skulle kunna vara så lätt att gräva ner sig, att fly undan och gömma sig. Rögle är pressat. Så det kanske kan vara bra att tugget och trackandet fortfarande finns där, även om det påverkar möjligheten att koncentrera sig i en intervju. I den tunga, blytunga faktiskt, inledningen är Jakob Lilja en av få positiva överraskningar. Jag tycker jag har börjat ganska bra. Tråkigt såklart med lite förluster och så här, men tycker jag egentligen inte jag spelat, tycker jag ändå det känns helt okej. Av 21 möjliga poäng i Allsvenskan har Rögle endast tagit 5. Vid motsvarande tid i fjol i elitserien hade Rögle 6 poäng. Nu går det inte att jämföra serier så eftersom spelet är annorlunda, liksom trupperna. Men situationen, den känns igen. Med undantaget favoritskap. Det bar inte Rögle då och tvingades kriga i varenda match för sin existens. Det bär Rögle nu i en lägre serie och tvingas återleva under stark press. Ja, jag säger inte det lika, det är inte lika farligt som det var förra året. Det har bara gått några matcher här just klart, så skulle vi behövt någon mer vinst och så här, men jag tror ändå på oss liksom att när det vänder så kommer det vända stort. Hur mycket tittar du på tabellen? Det är ju klart man tittar på det, man vet ju var vi ligger liksom, men det är inget man ska tänka på när man går in i matchen, utan det är ju en match i taget och det vänder ju snabbt liksom. Så att vinner vi några matcher här så är vi, klättrar vi ganska snabbt, för det har inte gått så många matcher liksom. Vad är det ni pratar om framförallt i truppen nu för att få ordning på allt? Men vi vet ju liksom vad vi ska göra. Det känns som vi har fallit ifrån vår spel i några matcher liksom så här. Och det är då vi har släppt till dem in i matcherna. Vi har börjat matcherna bra tycker jag varje match. Liksom vi har jobbat hårt och så har vi spelat enkelt, följt vår spel i det. Och då har vi har nästan styrt varje match i början tycker jag. Och sen har vi fallit ifrån det lite och då har vi släppt in andra laget.